Här har vi en ålderspyramid. Det är lite intressant sätt att visa statistik på. Det är från att ställa i USA. Och man ser här hur många procent som varje åldersgrupp har. Här står det ju mindre än 5. Det är alltså sådana som är nyfödda till 5 år. Och då ser man här män, ungefär drygt 3%, kanske 3,2. Och här har vi kvinnor. Då har vi typ, det har vi 2,5, så kanske 2,7 eller någonting sånt av hela befolkningen. Och så kan man ju ta vilket år som helst. Då. Om man tar till exempel mellan 35 och 39 år, så ser man att det är ungefär, ska vi se, där har vi 3%. Så är någonstans mellan 3 och 4% som är mellan 35 och 39, lite närmare 3% kanske. Vi har väl en 3,3 kanske. Och sen hur många kvinnor har vi där? Det är också ungefär någonstans mellan 3 och 4. Kanske 3,5%. På så sätt kan man då läsa de här staplarna här. Om man ser här vilken ålder det är. Den här översta är de som är äldre än 85 år. Och sen här har man då många procent. Och män och kvinnor.